Hej och varmt välkomna till Göteborg, där vi idag har den sista dagen av själva grundomgångsspelet innan slutspelet drar igång. Här har vi ett härligt gäng tjejer. Hur gick det då i fotbollen? Det gick bra. Vad blev det i matchen? 2-1. Och det kommer vi då fira med en hejaramsa. Platser färdiga, heja! Här kommer hjältarna från söder. Hallå! Från orten och sina gummors plan. Hej, hej! Vill du nu sjunga hela ramsan själv en gång till? Nej. Nej, då slipper hon det. Välkomna hit, nu kör vi.